Hej Linnea, vi undrar, hur gör man för att starta ett ISK? Att öppna ett ISK direkt i sin mobilbank är superenkelt. Man loggar in, går under fliken spara och placera i menyn. Scrollar längst ner där det står öppna nytt konto. Trycker där, trycker sedan öppna nytt ISK, fyller i alla sina uppgifter och godkänner med sitt mobila bank-ID. Klart! Ett ISK eller investeringssparkonto som den förkortningen står för är en typ av konto eller förvar där du kan spara i både fonder och aktier. En av flera fördelar med ett ISK är att dina pengar är skattade och klara den dagen du tar ut dessa. Du betalar alltså ingen vinstskatt. Istället dras det lite skatt kontinuerligt varje år du sparar. Denna skattesats är för närvarande väldigt låg, under 0,5%. Så ISK är ett väldigt förmånligt typ av sparande. Dessutom är det gratis. Oh, men vad bra, då vet vi.